Hej och välkomna till denna film som ska handla om beräkningar av pH, pOH och i relation till koncentrationen av de syra och basiska ionerna. Innan jag börjar, vi ska i den här filmen visa hur man kan räkna på det här. Men innan det så vill jag klargöra två begrepp. Det ena är pH och det andra är pOH. pH, det ni ser här, står för potential of hydrogen ions, alltså förekomsten av syraioner. pH är alltså ett mått av hur många syraioner vi har i en lösning. Jämfört med pOH, som är potential of hydroxid ions, alltså förekomsten av basiska ioner. Alltså hur stor andel av basiska ioner har vi i en lösning. Det här är också en omvänd logaritmisk skala. Jag ska visa det när vi räknar sen hur man använder logaritmerna för att räkna på förekomsten av syra och basiska ioner. Men innan vi börjar räkna så är det också några formler och samband man måste ha klart för sig. De här kommer vi jobba med på olika håll och kanter. Det här är en formel som säger att pH står i relationen till koncentrationen. De här klamrarna som finns här runt omkring betyder koncentration. Och H3O+, det är den sura ionen, medan OH- är den basiska ionen. Så i det här fallet så är det pH är lika med minus logaritmen för koncentrationen av de sura ionerna. Det är ett samband, det är en formel. Andra formeln vi kommer att använda är pOH, som är samma sak som minus logaritmen för koncentrationen av de basiska ionerna. De här i sin tur kan gå på andra hållet med. Till exempel koncentrationen av de syra ionerna är 10 upphöjt till minus pH. Och koncentrationen av de basiska ionerna är 10 upphöjt till minus pOH. Det gäller också att pH och pOH blir alltid tillsammans 14. Så vet man en av de här så kan man räkna ut den andra genom att ta det här sambandet här nere. Jag kommer gå tillbaka till denna flera gånger nu, för nu ska jag visa några räkneexempel på hur man kan använda de här formlerna, de här sambanden. Vi börjar med det här räkneexemplet. Här står det att i saften från en pressad apelsin var pH, alltså potential hydrogen ions, 3,7. Vad blir koncentrationen av de syra ionerna? Då får vi gå tillbaka och titta vilken formel är det vi behöver. Jo, då ser vi här att vi ska ta reda på koncentrationen av de syra ionerna. Och vi vet pH, alltså är det den här vi ska ta reda på. Vi vet inte den här, men vi vet den här. Så att vi ska ta koncentrationen av de syra ionerna är lika med 10 upphöjt till minus pH. Alltså koncentrationen av oxygenionerna är lika med 10 upphöjt till minus pH. I det här fallet så är koncentrationen lika med 10 upphöjt till minus 3,7. Nu behöver ni också, om ni inte redan har det, en grafräknare eller en räknare med kapaciteten att använda potenser. Jätteviktigt. Slår ni det här på er räknare så här, så kommer ni att få ungefär 1,99 eller 2,0 kan vi avrunda det till, gånger 10 upphöjt till minus 4. Och enheten för koncentration är alltid mol per kubikdecimeter, eller molar kan man också säga. Jag brukar faktiskt inte skriva ut koncentrationen med 10 potenser, utan jag vill ha det på en rad utan 10 potenser. Så här skriver ni alltså 0,123, där ska 200 och molar. Alltså, koncentrationen syra ioner i saften från pressad apelsin vid pH 3,7 är 0,0002 molar. Det var ett sätt att använda de här formerna sambanden. Nästa jag ska visa är vilket pH har saltsyra med koncentrationen på 0,015 molar. Tar vi fram våra samband igen. Vi vill veta pH och vi har koncentrationen. pH har vi här. Och här har vi minus logaritmen för H3O+. Alltså pH är lika med minus logaritmen
för koncentrationen av de sura jonerna. I det här fallet så är koncentrationen 0,015 molar. Och när ni slår det här på er räknare nu så kommer ni få 1,8. Ni slår det här rätt på er räknare. Jag rekommenderar faktiskt er att ni slår på räknare och kontrollerar det jag gör här som ni själva får se det med. Alltså pH 1,8. När vi har koncentrationen 0,015 molar för saltsyra. Det var ett sätt att räkna med de här formlerna. Vi tar ett till. Vi har två stycken exempel till. Nu ska vi räkna ut POH och pH för bariumdihydroxid med koncentrationen på 0,25 molar. Vi ser här bariumdihydroxid, här har vi den basiska delen. Alltså är det en bas vi har att göra med. Så därför så rekommenderar jag att ni börjar räkna POH. Alltså förekomsten av de basiska jonerna, för det är det vi ser koncentrationen handlar om. Eftersom vi har en basisk lösning. Och då tar vi fram vår samband igen. Då ser vi att POH är lika med minus logaritmen för de basiska jonerna. Minus logaritmen för koncentrationen av de basiska jonerna. Slår ni det här på räknaren så kommer ni få att POH är lika med 0. Minus logaritmen kan också skriva. Minus logaritmen för 0,25 alltså. Och POH är då 0,6. Så POH för en lösning bariumdihydroxid med en koncentration på 0,25 molar får POH 0,6. Uppgiften var också, förutom att ta reda på POH, att ta reda på pH. Då använder vi det här sambandet att pH plus POH alltid blir 14. Vi vet POH, vi vet inte pH. Vi vet att POH är 0,6 och vi vet att det ska bli 14 tillsammans. Och då gör man det här som en vanlig enkel rak ekvation. Då räknar 0,6 där, då får vi göra det där. Då får vi att pH är lika med 14 minus 0,6. Alltså är pH lika med 13,4. Alltså POH för den här lösningen är 0,6, pH 13,4. Det här måttet är vi kanske lite mer vana vid. Vi vet att en bas har ett högt pH-värde. Så att många gånger kan det vara bra om man är lite osäker att man också räknar ut pH för att man ska få ett enkelt sätt att relatera till det. Så att jag kan rekommendera att även om det är en stor uppgift att man kan göra det om man är osäker på rimligheten. Vi tar ett räkneexempel till, är det sista. Här står det att en lösning av kaliumhydroxid har koncentrationen 0,15 molar. Beräkna POH, pH samt koncentrationen av sura joner. Vi har ju redan koncentrationen av de basiska jonerna där. Eftersom det också har en bas, eftersom det är kaliumhydroxid här. Då har vi alltså, vi vet koncentrationen av de basiska jonerna. Då kan vi räkna ut POH. För POH är minus logaritmen för de basiska jonerna. I det här fallet så sätter ni in er siffra som är minus logaritmen för 0,15. Slår ni det här på räknaren rätt så kommer ni att få, ska jag också slå det här, 0,82. Samma sak som föregående exempel. Vi vet att, då vet vi POH här. POH plus POH är lika med 14. Alltså är pH plus 0,82 14. Det betyder att pH är lika med 14 minus 0,82. Vilket ger cirka 13,2 om man ska avrunda här till en decimal. Det är alltså pH jag tar fram här. Vi skulle förutom att räkna ut POH och pH även räkna ut koncentrationen sura joner. Och då får vi gå tillbaka till våra formler som vi har här. Koncentrationen av sura jonerna är alltid 10 upphöjt till minus pH.
koncentrationen. Sura joner är lika med 10 upphöjt till minus pH. Vi har ju räknat ut detta nu. Vad pH är, det är ju 13,2. Så vi tar alltså 10 upphöjt till minus 13,2. Och slår ni det här rätt på räknaren så kommer ni att få 6,3 gånger 10 upphöjt till minus 28 ungefär. Mol per dm3. Och här kan ni också göra så att ni kan skriva ut det på en rad. Men här har vi ju en väldigt liten siffra som är upphöjt till minus 28. Så här är det mer lämpligt att ha kvar i att den här potensformen. Skulle man sluta på en rad så skulle vi alltså... Hur många noll vill jag? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Så här blir det ju sen molar. Men det är så liten siffra så att här är den här mer lämplig att skriva med. Det var allt för det här. Tack för att ni tittade.